Ja, kära vänner, välkomna. Ja, som ni förstår så har jag skrivit en bok som heter Universum, vem är du? Och man förstår redan av titeln att jag går lite i clinch med naturvetenskapen, för de skulle ju inte sätta en sån titel så att säga. Jag antyder helt enkelt direkt att universum är levande. Och ni ser också att här har jag försökt att fånga universums själ. Ni ser att det är någon som sluter ögonen. Det är helt enkelt gudomen som mediterar. Och resultatet av meditationen, ja men det är ni. Det är inte dåligt alltså. Jag har en undertitel faktiskt, och det heter Livsvetenskap möter materievetenskap. Och där vill jag säga det att livsvetenskap, nu finns det ju någonting som heter life sciences. Och det är liksom en tvärvetenskaplig disciplin inom naturvetenskapen där man försöker att koppla ihop många olika discipliner för att få lite förståelse för vad livet kan vara. Det är inte den livsvetenskapen som jag menar, utan här kallar jag helt enkelt Martinus kosmiska andliga vetenskap för livsvetenskap. Och materievetenskap, det är mitt namn på naturvetenskapen. Och orsaken är ju mycket enkel. Livsvetenskapen från Martinus, den har helt enkelt medvetande och livet. Det är det som är det centrala studieobjektet. Medan då naturvetenskapen har den fysiska materien som sitt fokus att studera. Så det blir ju den stora skillnaden. Man skulle också då kunna säga helt enkelt att det blir ju på sätt och vis idealismen möter materialismen. För Martinus livsvetenskap, den kan man också hänföra in till idealismen. Allt ifrån Platon och alla stora tyska filosofer och många framåt har ju faktiskt haft den synen att livet och medvetandet, det är det primära. Och den fysiska materien är sekundär i förhållande till medvetandet. Medan då materievetenskapen, naturvetenskapen, där menar man helt enkelt att det är den fysiska materien som är grunden. Och det är den fysiska materien som till sist sätter ihop sig själv till liv och medvetande. Så det är liksom, kan man säga, 180 graders skillnad mellan de här. De är i opposition till varandra. Där skulle man också kunna säga att den här idealistiska synen är ju den som har funnits under otroligt lång tid. Egentligen materievetenskapen eller materialismen, den har egentligen kulminerat i vår tid. Nästan de sista 50 åren. För om man går tillbaks i början av 1900-talet, när vi hade kvantfysikerna som Max Planck och Bohm och Bohr, vet ni, de hade en helt annan syn. De såg också faktiskt medvetandet som en mera primär kraft i världsalltet. Men det har som fallit bort just nu. Ja, vad ska egentligen en kosmologi innefatta för att man ska anse att den är fullständig? Tycker jag att det fattas någonting i den naturvetenskapliga synen på kosmos och deras förklaring? Ja, jag tycker faktiskt det. Och det är mycket därför också som jag har skrivit boken också. Man kan till exempel inte säga någonting. Hur kommer det sig att kosmos är så oerhört välordnat? Tänk ändå att vi har minst 10 miljoner utav levande olika arter på jorden, växter och djur, och allesammans är så briljant skapade allesammans med perfekta kroppar och sinnesorgan och så vidare. Kan man verkligen tänka sig att alla dessa miljoner har uppstått utav spontana mutationer eller en död materia som successivt sätts ihop? Hur troligt är det? Egentligen så känns det som att ja, det finns verkligen en otroligt blind fläck inom materialismen. När man tänker att den döda mineralmaterien som de tänker sätter ihop sig själv. Man behöver bara vänta på att molekylerna och atomerna ska krocka tillräckligt många gånger. Ja, men till sist så sätter de ihop sig till DNA.
makromolekyler. Men hur ska då DNA kunna leva utan att det först finns en cell? Och hur kan cellen finnas utan att det först finns DNA? För de är helt beroende av varandra och så vidare. Ja, det där är helt oförklarligt. Man vet inte hur det där har gått till. Och det är där som det behövs en ny syn. Hur skulle man kunna förklara att det egentligen är någonting som är fattas? Jo, man ska se om man kan hitta någon naturlag som är 100-procentig inom vårt eget område. Titta till exempel på om man ska tillverka en bok eller en knappnål, en tesked, en tv-apparat, ett rymdskepp. Alltid krävs det först en planering, en idé. Det behövs skisser hur man ska skapa det. Alltså intelligens och medvetande ligger bakom. Allting som vi har omkring oss krävs det medvetande, men också en skapare som har gjort det. 100%. Vad bra, nu har vi hittat en naturlag. Är det inte ganska smart att ta den naturlagen och överföra den till det område där man inte har överblick mellan orsak och verkan, nämligen naturen? Ja, men titta på allt ifrån bakterier och grodor och blommor och människor och jordklot. Det är ju otroligt briljanta logiska skapelser. Helt plötsligt där krävs det inte alls någon logik eller skapare. Där har man då helt struntat i den här naturlagen som man hittade inom sitt eget skaparområde. Här är helt enkelt bara det motsatta som gäller. Man kan kalla det för helt omvänd logik. Och det är då egentligen inte någon logik överhuvudtaget, så att säga. Det är egentligen också det som Martinus kommer fram till hela tiden, att man kan inte tänka sig att slumpen skapar logik helt enkelt. Och varför heter det kosmos? Det betyder den välordnade världen, det välordnade världsalltet. Motsatsen till kosmos, det är kaos. Kan man tänka sig ett kosmos som är uppbyggt av kaos? Nej, det kan man inte. Det är just detta, att det är logik som också faktiskt är samma sak som kärlek som ligger bakom skapelsen. Ja, det där med hur livet har uppstått, hur molekyler och allting har uppstått successivt under en lång evolution, det är som sagt bara en teori. Man gjorde ju en experiment på 50-talet där man liksom tänkte att man skulle skapa en miljö som jorden såg ut i begynnelsen, så att säga, med rätt atmosfär, med kväve och syre och koldioxid och olika saker och ting. Och sen inneslöt man det i en glasflaska och så utsatte man det för elektriska urladdningar som blixtar. För man tänker sig att i jordens tidiga historia så var det mycket blixtar också. Och så skulle man se, kan man skapa nu då lite liv i den här glasbubblan med den här atmosfären? Och det där är ju faktiskt oerhört känt, man har gjort det många gånger, och det som händer, det är det att man får vissa aminosyror som är grunden till DNA. Helt enkelt, du vet, DNA-molekylen är uppbyggd av aminosyror, och det kan man faktiskt då få i den här lilla glasbubblan. Och utifrån det så har man faktiskt sagt att det är ett slags bevis för abiogenes. Biogenes är att liv föder liv, medan abiogenes är helt enkelt att död materia kan faktiskt skapa liv. Åtminstone en gång har det hänt, nämligen abiogenes. Och det hände helt enkelt i jordens tidiga historia, menar man. Att med hjälp av blixtar och med rätt atmosfär så kunde man skapa de här livets byggstenar, aminosyrorna, som till sist då skulle sättas ihop till DNA och ännu mera komplexa strukturer. Men kom ihåg, ingenting av det där är bevisat. Det är oerhört komplicerat att tänka sig hur de här molekylerna ska frivilligt bygga upp större komplexa strukturer. Därför att de är egentligen mera stabila på atomnivå. Varför går materien emot den principen och skapar mer och mer större aggregat, och det blir faktiskt mer och mer instabilt ju mer man bygger upp de där sakerna? Det är som att det går emot helt logiken, så att säga.
Ja, så tänker man i alla fall. Här har vi en bra bild som Martinus har gjort. Han kallar det för korsets tecken. Här har vi då mikrokosmos, här har vi makrokosmos och här har vi då ett utsnitt av världsalltet. Och man kan säga det att det man gör nu då det är att man liksom undersöker väldigt mycket i mikrokosmos. Det är i Sverige, man har den här partikel, LCF, proton-proton-krossen där som försöker att förstå materien. Och här uppe har man ju Hubble-teleskopet för att förstå makrokosmos. Men man kan säga att både i mikro och makro kommer man till sist att stöta på hinder. Det blir på sätt och vis nebulosor eller bara till sist så kommer man att se mera utav samma sak. Det blir liksom ingen mera kunskap. Det är liksom materien, man undersöker materien på tvärs med materien. Men det finns ett annat, det som egentligen bär upp den här tväraxeln, materiens axel, och det är livets axel helt enkelt. Här har vi själva livet i centrum och det är också faktiskt, här kan man säga makrokosmos, mikrokosmos, här har vi mellankosmos, här är vi själva. Och det är faktiskt här i vårt egen horisont, i vår egen organism som vi också börjar på kunna analysera och förstå livet. Känn dig själv och du känner universum. Och här finns vi då helt enkelt i centrum. Här ser vi också att där är vi också i kontakt med livet. Vad är då livet? Kan man verkligen acceptera att det finns någonting annat än materien? Ja, här har vi beviset. Helt enkelt. De som inte kan läsa på den här svenska, på svenska och förstå vad jag har skrivit i den här boken så kommer boken bara att bli ett fysiskt exemplar. Man kan till och med räkna alla bokstäver, man kan göra olika studier utav trycket och vätskan som det innehåller, vilka atomer och vilka strukturer. Utan att överhuvudtaget ha fått tag i det andliga innehållet. Det är livet, alltså livet är medvetandet övergår till medvetandet. Det är helt enkelt livsaxeln. Man skulle kunna säga att det är det också som vetenskapen måste komma in på. Helt enkelt själva livet. Inte bara analysera materien. För det är ju så enkelt egentligen att bevisa att det finns någonting annat än fysisk materia. Nämligen tankar, idéer. Ja, själva livsupplevelsen är faktiskt inte fysisk. Så det är där vi ska komma. Och här finns vi i mellankosmos. Och Martinus säger, ja men ni har ju själv ett exemplar utav universum i er kropp. Han kallar oss för universumbärare allesammans. Och genom att börja på att lära känna oss själva, studera oss själva, så kommer vi också att börja på att förstå den stora universum. Det blir så spännande. Det blir liksom så man kommer att börja på att förstå. Vad är pulsarer? Vad är svarta hål? Vad är mörk energi? Har vi något liknande i vår egen kropp? Yes! Vi har samma saker i vår egen kropp. Och då blir det liksom att börja på att försöka hitta de analogierna och sambanden. Så kommer man att få en helt ny förståelse för makrokosmos också. Känn dig själv. Min bok, jag tänkte berätta lite grann. Har ju först en introduktion och den har jag faktiskt tagit nu. Och sen första kapitlet handlar helt enkelt om universum, olika teorier som man har haft under tidernas gång helt enkelt. Och även de som man har idag om Big Bang. Sen kommer jag in på livets ursprung som jag nämnde lite nu också här på jorden. Kapitel 3, vad är liv? Vem är livet? Vet ni, det är ganska så svårt att definiera det. Man har lite olika kriterier också inom naturvetenskapen för att definiera vad är liv. Universums fysiologi. Fysiologi det är ju läran om livsprocesser, om organiska processer i vår kropp. Och det är det som är så roligt. Allt som vi kan studera uppe i rymden och som astrofysikerna håller på med, de studerar makrokosmisk fysiologi. Det är någons livsprocesser. Så man borde egentligen ställa frågan, vems liv undersöker jag nu? Är det något liv som tillhör solsystemet eller är det någon livsprocess i galaxen som jag studerar?
Och där ser man också att det här vem är livet blir väldigt logiskt. För då blir man intresserad vilka livsprocesser och vems livsprocesser undersöker jag egentligen. Sen kom jag in på något spännande också, materia som jag kallar den dolda elden. Där jag verkligen kommer in på vad de har sysslat med kvantfysikerna och Einstein och Bohr och Max Planck och så vidare. Kommer mycket in där på kvantfysiken. Och sen har jag ett spännande kapitel också om ett holografiskt universum. Det är ju väldigt spännande det här med hologram och David Bohm. Han var ju inte alls så glad för den här vanliga tolkningen av kvantfysiken. Han la fram en egen teori och bland annat tänkte han sig också faktiskt att världsalltet är ett enda stort hologram. Dock inte ett statiskt utan han kallade det för ett dynamiskt holomovement. Det är liksom ett föränderligt hologram helt enkelt. Och där försöker jag då också att visa att det stämmer faktiskt rätt fint med Martinus kosmiska syn också. Med liv inuti liv inuti liv i all oändlighet uppåt i makrokosmos och neråt i makrokosmos. Det är faktiskt en holografisk princip som finns där. Kapitel 7 kommer jag in på ljus och kallar det också då för medvetandets strålar. Det är ju något oerhört spännande. Han sa så här, Tesla, han var ju geni, everything is the light. Han såg också det, att det fanns ingenting i världsalltet som inte är uppbyggt utav ljus. Och det stämmer fint, det går jag också igenom rätt mycket i boken här, att allt materia är bara fruset eller koagulerat ljus helt enkelt. Och sen har jag ett stort kapitel då om medvetandets mysterium som ju på sätt och vis är det centrala i hela boken. Alla kapitel handlar om liv och medvetande sett ur olika perspektiv helt enkelt. Och man kommer aldrig att kunna lösa de här gåtorna med gravitation och att förstå kosmos om man inte förstår medvetandet. Varför? Därför att allt är bara ett enda stort medvetandefält. Det finns ingenting i skapelsen som inte är medvetande. Det är det centrala också i Martinus kosmologi. Allt är bara medvetande. Frågan är bara, vems medvetande? Det finns makrokosmiskt medvetande, mellankosmiskt medvetande och mikrokosmiskt medvetande. Och sätter man ihop alla dessa så får man helt enkelt den skapade världen. Och vatten, livets vågor, har ett kapitel också om vatten som är oerhört spännande. Ni känner ju till att vatten verkar behövas för att få det organiska livet att inkarnera på jorden. Kanske gäller det överallt i världsalltet. Jag vet inte om man kan ha andra vätskor. Det som är så bra med vatten det är att den är elektriskt ledande. En så kallad elektrisk dipol med väte och syre. Den gör att den är väldigt, väldigt lämplig för att det andliga väsendet vi allesammans med vår elektriska struktur ska kunna inkarnera och påverka de här atomerna som bygger upp vår kropp, mikrokosmos. Då blir vattnet en mellanled som den elektriska strukturen kan påverka den fysiska kroppen. Det är alltså vårt medvetande, vårt jag och vårt medvetande som kan röra kroppen med hjälp av vatten. Det är så fantastiskt att tänka att vi har ingen möjlighet att påverka den fysiska materien om det inte finns vatten emellan. Det är växtriket, det är djurriket. Mineralriket har inte något vatten och det gör det också att det blir på sätt och vis dött. Fysiskt sett, det kan inte inkarnera några väsen som är medvetna i stenen. De lever bara på det andliga planet. Men så fort det börjar komma in vätska och vatten, då kan också vegetabiliska väsen inkarnera. Organisk liv som vi säger. Och så går jag in på detta med näringens innersta väsen i kapitel 10. Där tar ju Martinus också mycket upp detta med livsenheter. Att allt i hela världsalltet består av livsenheter. Och han brukar säga det att det finns två sorter. A-livsenheter, det är sånt som vi helt enkelt måste döda
för att komma åt den innersta näringen i maten. Det kallas för B-livsenheter eller kraftauror. Och där går jag också in och visar på att djupast sett så är näringens innersta väsen solljus, medvetande. Det var olika namn på det så att säga. Det är återigen medvetande som övergår i medvetande i form av elektromagnetisk kraft. Det är återigen solljuset som har fångats i alla växter som släpps fritt inne i cellerna i mitokondrierna. Det är näringen. Och här kommer jag in också på etik och moral. Varför är det så otroligt viktigt med just detta med den vegetabiliska näringen? Ja, i Martinus syn så är det ju på grund av att vi ska minimera och komma bort ifrån den dräpande principen. Absolut. Det är ju det. Djuren är ju våra yngre bröder. De är också människor på väg. Och nu har man sett inom näringsforskningen att den som verkligen har bäst hälsa, det är de som lever uteslutande på växtbaserad kost. Ju mindre animalisk, desto bättre hälsa. Av vilken orsak ska man då fortsätta med djurfabriker och slakthus? När man har vetenskapligt bevisat att det är växtnäring som är det riktiga. Och så slipper man detta med att hålla på och dräpa djur i miljarder varje vecka. Ni förstår, det är enkelt att räkna ut. Och sen avslutar jag här med elektricitet och fri energi. Vad är elektricitet djupast sett? Det är ju ett mysterium på samma sätt som medvetandet är ett mysterium. Om ni förstår sambandet. Elektricitet är bara medvetandets utsida. Det är ju inte så svårt. Vad är det man mäter när man sätter elektroder på huvudet? Och mäter alfavågor, betavågor, deltavågor. Naturligtvis är det elektricitet. Men vi vet att den elektriciteten har en insida. Det är våra tankar, det är vårt liv, det är vår vilja, det är vår glädje. Det är det. Är man materialist så ser man bara saker från den fysiska sidan, men det finns en insida och det är det som är vår livsupplevelse, vårt medvetande. Så man skulle kunna säga att elektriciteten, att man inte riktigt vet vad det är, det beror ju också på att man inte har förstått vad medvetandet är. Och sen avslutar jag i epilogen och kommer in lite grann också på vad är meningen med livet? Vart är vi på väg vid människor helt enkelt? Och kommer också in på detta med lidandet, att det är så otroligt viktigt att allt vi går igenom, all lidande och smärta, det leder oss fram, ökar moralen, inkänningsförmågan. Det är det som förvandlar oss över tid. Smärtan och lidandet har helt enkelt en enormt stor vikt och betydelse. Universum betyder det, jag skrev det lite grann också, latin uni et. Och versum vertere, någonting som roteras, ändras. Det är ganska intressant egentligen. Man skulle kunna säga i Martinus kosmologi så ska man kunna säga det att det är jaget och stillheten och så har vi rörelsen på sätt och vis. Och enligt den här definitionen så finns det ju egentligen bara ett universum. Då blir det på sätt och vis samma sak som världsalltet. I min bok så ger jag ändå förslag på att man skulle kunna införa så här. Det finns ett oändligt antal universum, men det finns bara ett världsalt. Det skulle underlätta lite grann när man pratar om saker och ting. För Martinus han säger också att ni allesammans är universumbärare. Det finns universum i mikrokosmos, det finns universum här. Och han säger att ja, men ditt universum är faktiskt inte mindre än det universum som du bor i. Eftersom båda två är nämligen oändliga. Och då skulle man kunna säga det att ja, okej, det finns ett oändligt antal universum men det finns bara ett världsalt. Nu är det så att Martinus inte alls är konsekvent på något sätt. Jag skulle ha önskat att det har varit så att man skulle ha sagt det. Ett världsalt men det finns väldigt många, oändligt många universum. Det finns ju många teorier men jag tänker mest bara nu lite kort titta på det man lär ut till alla studenter och det som är mainstream idag. Det är ju ändå helt enkelt detta med Big Bang, helt enkelt. Att universum, det fanns en singularitet. En liten mikropunkt och från den så kommer det att rymden börjar på att expandera. Och det blir enormt varmt. Och hela den här snabba inflationen
gör liksom att på några kort, det är väldigt korta sekunder som breder universum ut sig in i en snabb expansion. Vad som fanns där helt enkelt då före Big Bang, det kan man inte uttala sig om. Men ni förstår ju att det inte är något svar på frågan. Vad säger egentligen termodynamikens första huvudsats? Den säger helt enkelt, energi kan inte nyskapas. Energi kan bara ombildas. Det betyder att det som fanns här i den här singulariteten, det var helt enkelt att all energi fanns ju redan. Det är inte någon som har skapat den energin. Med andra ord, Big Bang är inte alls något svar på var allting kommer ifrån. För allting har nämligen alltid funnits. Det är också en helt enligt vetenskapen så måste man säga på det sättet. För det är ändå en lag som man har sett fungera med energilagen där. Och så här har man mätt nu bakgrundsstrålningen och tänker sig att okej, universum verkar vara ganska så homogen ändå så långt man kan se. Lite temperaturskiftningar, men det är inte mycket. Utan det mesta ligger där omkring minus 270 grader, så att säga. Det är oerhört kallt i världsrymden. Och så ritar man det som ett kosmiskt ägg då. Faktum är att idag, den gängse teorin idag är att universum är en platt yta. Det är den syn som man har idag helt enkelt. De flesta kosmologer, vad man nu tycker om det. Det är verkligen olika tankar vara. Så säger vissa också, ja, kanske är det så också att universum är oändlig. Men orsaken till att man inte vill egentligen trycka så mycket på det, det är det att oändligheten är egentligen något som de inte riktigt vet vad det är. Det är ju det är ett oerhört problem att definiera oändligheten. Någonting som är utan början och utan slut. Skulle man verkligen gå till djupet av den definitionen så måste man säga att världsalltet är bara någonting som är. Man kan nämligen, det finns nämligen ingen annan definition på oändlighet och evighet. Det är nämligen så inom Martinus att det är samma sak som vår alla levande väsens innersta struktur, nämligen jaget. Det är vårt högsta själv. Det är det som är oändligheten. Och då förstår man också att det övergår på sätt och vis när man går från den här Big Bang-punkten, singulariteten, så kommer man faktiskt in i den andliga världen. Vi kommer in till det levande väsendets innersta struktur. Så har man ju sett nu då att det verkar finnas energier som gör att universum verkar expandera snabbare och snabbare. Man kallar det för mörk energi. Och man menar på sätt och vis, Ulf Danielsson har skrivit en bok som heter, Universum, jag ska se här, Mörkret vid tidens ände. Han är ju väldigt känd, Ulf Danielsson, verkar en oerhört sympatisk dalmas som pratar så fint dalmål helt enkelt. Han säger också att universum kommer att bli allt mörkare och glesare tills de sista stjärnorna slocknar om 100 000 miljarder år. Då har mörka energin gjort att allting har bara glets ut och allting slocknar och det finns ingenting kvar. Och det är många som håller med om den teorin så att säga att den mörka energin verkar vara så stark att den bara kommer att allting kommer bara att tona bort till sist. Så finns det en motsatt kraft som heter mörk materia som man också har sett det som en slags gravitation som håller ihop galaxer och så vidare. Vad kan det där vara för någonting? Man vet ju inte vad det är. Martinus borde egentligen få Nobelpriset för de sakerna. Jag menar ju att han har förklarat de sakerna. Här har vi helt enkelt alla energier som bygger upp världsalltet och även allt som finns så att säga. Vi har instinktenergin, vi har tyngdenergin, känsloenergin, intelligens, intuition och minne. Och över det finns moderenergin och jaget skapar principerna så att säga. Men här är den blandning av kosmiska grundenergier och medvetandeenergier som precis allting i hela världsalltet består av. Här har vi den blandning som bygger upp växtriket, här har vi den blandning som bygger upp djurriket och jordmänniskozonen. Riktiga människoriket. Och vi ser här också då att det finns olika medvetande energier. Men här har vi två spännande saker.
Här har vi tyngdenergin, det är värmeenergi, det är expansion. Och så har vi känsloenergin som i makrokosmisk hänseende är detsamma som kyla. Den är sammandragande. Så du ser det här, att, säger Martinus, det är spänningen mellan värmeenergin och köldenergin, tyngd och känsla. Det är den som skapar all kraft i världsalltet, även i våra kroppar. Jaha, en energi, de har två olika kraftriktningar. Tyngdenergin har en expansiv kraftriktning. Känsloenergin eller världsalltets kyla har en sammandragande. Ja, men ser ni? Här har vi helt enkelt mörk energi, den som ligger bakom expansionen. Och här har vi den sammandragande energin, känsloenergin, kylan. Det är den som håller ihop alla galaxer, håller ihop alla stjärnor, håller ihop materien. Det är helt enkelt känsloenergin. Och det, när den dominerar, det är det som är gravitationen. Det är denna elektromagnetiska kraft också som utgör gravitationen, den sammanhållande energin. Sen har vi också de här intellektuella energierna, så att säga, instinkt, intuition och minne. Men just när det gäller materiebildning så är det faktiskt de tre första. Instinktenergin, den står för den automatiska organiseringen av materiens bildning. Medan tyngd och känsla, den står mera för den här kraften och sammanbindningen av materien, bildningen av materien. Så här har vi verkligen en bild av de här grundenergierna som måste till för att man ska förstå vad mörk energi och mörk materia är för någonting. Det är medvetande energier som ur ett visst perspektiv är elektromagnetiska på det fysiska planet. Elektromagnetiska energier. Det är därför också som ett elektriskt universum blir så otroligt mycket mer spännande. 99,9% av det synliga universums mätbara massa, det är elektriskt magnetiskt laddad plasma. Ändå är det väldigt lite det man pratar om. Man hela tiden bara söker gravitation och gravitationsvågor. När egentligen det är det elektromagnetiska man ska studera helt enkelt. Ja, vi ska komma in på det. En som var väldigt tidigt ute där, det var att nära norske Christian Birkeland, man ser honom som en av de första rymdvetenskapsmännen. Och han menar också att den tomma rymden är inte alls tom, utan den är fylld med elektriska partiklar och den utgör den helt dominerande massan i universum. Och så har vi den här Nobelpristagaren Hannes Alfvén. Rymden är fylld med ett nätverk av elektriska ledningar som överför energi och rörelse över stora och mycket stora distanser. Vet ni, han är på sätt och vis bortglömd. Trots att han fick Nobelpriset på 70 så sa han också det att ni måste studera och förstå. Det är att allting i universum styrs av elektriska magnetiska krafter helt enkelt. Förresten så är Hugo Alfvén, vet ni ju alla vem det är. Det var faktiskt, det här är, han var farbror till Hannes Alfvén. Också en mycket känd musiker då, ja. Hannes Alfvén, Hugo Alfvén. Och så finns det ett gäng ute på nätet och i världen som har sina konferenser, kallat för Electric Universe, förkortningen EU. Och Wallace Thornhill, en fysiker, han är som en talesman för dem. Det är väldigt spännande att gå ut på nätet och lyssna på de här killarna. Han säger, från de minsta partiklarna till de största galaktiska formationer finns ett nätverk av elektriska ledningar som sammanbinder och förenar hela naturen. Organiserar galaxer, ger energi till stjärnor, skapar födelse av planeter och i vår egen värld kontrollerar väder och levande gör biologiska organismer. Det finns inga isolerade områden i ett elektriskt universum. Det där är 100% också som Martinus säger. I själva verket är världsalltet en omfattande elektrisk apparatur. Och allt i denna apparatur försiggår med elektriciteten som den absolut enda och innersta kraftkällan. Elektriciteten är kraftkällornas kraftkälla. Men då elektricitet är detsamma som ande och ande är samma som medvetande, har vi här åter en bekräftelse på Bibelns ord om kraften bakom skapelsen. Guds ande eller medvetande svävade över vattnet. Mm.
Det är verkligen spännande och intressant är att Martinus första symbol, nu står det två där, men i symbolboken så är det faktiskt den första symbolen som också kan få heta Guds ande över vattnet men också skapa principens impulser. Vet ni, här har vi helt enkelt ett utsnitt av världsaltet. Och vi kan se också att världsaltet är genomströmmad. Där uppe har vi liksom världsaltets jag och skaparkraft, som är samma sak som gudomen med sin skaparkraft, som med sin medvetande impulser och med sina skaparimpulser genomtränger allting i hela världsaltet. Det här är jordklotet. Men det är alla olika planeter och allt liv som finns i världsaltet är genomträngd av Guds medvetande. Och det är samma sak som elektricitet. Han hade ju rätt, Tage Danielsson. Allt går med elektricitet. Absolut allt. Det finns inte någonting som inte går med elektricitet. Ett annat ord för det. Allt är drivet utav medvetande. Allt. Precis allt är genomträngt av medvetande. Och den här bilden är så fin på det sättet också. Att Martinus börjar hela sitt verk med att visa. Att vad är det som är livet i oss? Vad är det som håller upp allt liv? Det är världsaltets elektricitet eller medvetande som ligger bakom allt. Och han säger också att elektricitet är det första som blir till när det ska skapas ett fysiskt klot eller en himlakropp ute i världsrummet. Såväl som det också är det första som blir till när ett väsens organism ska bli till, när vi ska komma till jorden. Det är också oerhört elektriskt laddat så att säga. Och så här går det till. Det första som för jordmänniskan framträder materiellt synet av denna process, denna makrokosmiska sexuella akt, är det som existerar i form av stjärnmoln. Sådana utgör alltså i verkligheten utlöst makrokosmisk säd. I denna säd blir allt fler koncentrerade punkter synliga, vilka efter hand glider ut ur sitt nebulosa tillstånd och förtätas till självständiga lysande system. Och det är sådana system vi känner till under benämningen solsystem. Så ni förstår att när man tittar på de här sakerna så är det här också makrokosmiska väsen som har inkarnerat precis som vi gör. De inkarnerar från den andliga världen, från salighetsriket. Och så kommer de in på det fysiska planet. Och det har föregåtts av en makrokosmisk sexuell akt. På samma sätt som vi kom till jorden med hjälp av en sexuellt elektrisk laddad kraft mellan en man och en kvinna helt enkelt. Så det är samma princip. Men det blir så svårt att förstå på grund av perspektivet. Det är allt för stort för oss för att vi ska kunna se vad som ligger bakom den sexuella akten så att säga. Så vi ser egentligen bara resultatet skulle man kunna säga. Och här har vi helt enkelt då övergången. Skakar det där uppe? Materia är bara koncentrerat ljus. Allting, när alla levande väsen och även planeter är jordbävning på gång. Eller är det protuberanser? När allt ska inkarnera från salighetsriket så går allt liv igenom ett eldtillstånd. Så solen som vi har som ger allt liv, det är ett väsen som är just på väg från salighetsriket och håller på att inkarnera. Och då går den igenom soltillståndet. Det här är så fantastiskt. Och det är när det levande väsen befinner sig i soltillståndet som det används av överliggande spiraler som materia. Det är det. Allting i våran kropp är bara uppbyggt av solar som är kallat för atomkärnor. Men det är makrokosmos som genererar de atomkärnorna till oss. Så att vi kan med hjälp av de här solljuset i mikrokosmos, stjärnorna i mikrokosmos, då kan vi överskugga det med vårt medvetande, med vårt medvetandefält. Och så ser solarna ut som att det blir organisk materia, bland annat med hjälp av vatten. Men tar man bort vattnet så kommer man återigen bara att ha mineralmateria. Det är helt enkelt de här atomerna. Och Martinus säger, ja men atomer, det är bara små solsystem. Och atomkärnorna, de strålar ut ljus till elektronerna.
Så det är så spännande att all materia som vi bygger upp det fysiska planet är bara koncentrerat ljus. Kom ni ihåg vad han sa? Everything is the light, Tesla. Och också, var det ljus heter det faktiskt i Bibeln. Det är det allra första, men det är också det som ligger till grund för all skapelse. Det är Guds medvetandes ljus som ligger bakom och som skapar allt liv. Jag tänkte så här, att jag vill gärna ha en liten dialog med er. Det finns så mycket att säga, men ni får gärna komma in och ställa frågor och funderingar, så blir det lite mer levande helt enkelt. För att ni såg att det fanns många olika kapitel i boken. Och ni får gärna fråga om både det ena och det andra. Så ska jag försöka att berätta lite om de sakerna. Så blir det inte bara jag som styr, utan ni kan också styra vad ni skulle vilja höra. Ja. Det här med medvetandet. Alltså, en sak är att vara medveten om sig själv, sitt eget väsen. Ja. Men det är inte det du talar om, utan att medvetandet finns överallt i mikrokosmos. Ja, precis. Djur, växter. Ja, allt är understött. Tänk att Martinus börjar Livets bok 1. Ganska så fantastiskt. Allt i hela skapelsen, från mineraler, växter, djur, är understadda livets upplevelser. Det finns inte ett endaste korn som inte har medvetande och är utsatt för livets upplevelser. Låt vara att medvetandet är på olika nivåer, men det finns ingenting annat än levande väsen med sitt jag och sitt medvetande på olika nivåer. Han säger också, allt liv är människor på olika nivåer. Växter är människor på väg, djur är människor på väg och så vidare. Hur definierar du då medvetande? Medvetandet är helt enkelt själva livsupplevelsen. I Martinus kosmologi skulle man kunna säga att det är jagets liv. Jaget, som är vår innersta källa, det är stillheten och oändligheten. Men hur ska Gud och även vi själva kunna få en upplevelse av enhet och stillhet? Jo, det är där som är så fantastiskt. Han kallar jaget för X1. Och så finns det ett X2 som är övermedvetandet. Och det har förmåga att skapa hela tiden bilder av sig själv. Så jaget, evigheten och stillheten skapar kontinuerligt bilder i X3 i den skapade världen. Och då kan vi uppleva, då kan Gud uppleva sig själv genom allt skapat. Alltså hur skulle Gud kunna uppleva enheten utan att ha en spegel att spegla sig i? Och det är det som är så fantastiskt med just X2 eller skaparprincipen. Att det finns denna princip att Gud kan till synes splittra upp sitt jag. Så att det blir många, många levande väsen. Det blir som speglar som Gud kan spegla sig i. Och det är samma för oss. Om inte ni fanns, så fanns det ju ingen livsupplevelse för mig heller. Det finns bara två väsen, säger Martinus. Det är dig själv och så Gud. Och livet är ingenting annat än ett möte mellan dig och Gud. Därför att allting som vi upplever utanför oss själva, det är det. Och det är helt enkelt gudomen som finns utanför oss. Så medvetandet, det är helt enkelt mötet mellan jaget och alla gudasöner. Det är i mötet mellan Guds medvetande och vårt medvetande, där uppstår en livsupplevelse. Det är verkligen den innersta definitionen. Ja, jag hade en upplevelse en gång av en insekt som var stor som ett knappnålshuvud som sprang över bordet. Ja. Och jag tänkte, den har sina ben, alltså den har också ett medvetande. Ja, absolut. Insekten som sprang där, som du upptäckte, den har också ett medvetande. Den insekten drivs ju väldigt mycket än så länge då utav instinktenergin. Och den energin har förmågan att ana bara på det fysiska planet. Nästa steg när insekten utvecklas blir att den blir mer och mer medveten om den fysiska världen. Och till sist blir det sådana här djur som känner igen sig själv i spegeltestet.
De vet att det är jag i spegeln. Det tror jag inte insekten gör. Men det finns ju schimpanser och andra djur som känner igen sig själv. Då har de också börjat få en självmedvetenhet. Så du ser hur medvetandet successivt utvecklas. Det är faktiskt det som är evolutionen. All utveckling är medvetandets evolution. Och sen kommer kropparna att följa efter. Men det är medvetandet som är det primära i utvecklingen. Men iakttagelsen av den här lilla knappen, den stora, det var någonting oerhört stort för mig. Men... Ja, men det är absolut, eftersom det är ett personligt möte med Gud. Det är verkligen intressant att tänka så också. Och Martinus, han var verkligen medveten om det, att alla smådjur och alla kryp var faktiskt en aspekt av Gud som skulle smekas, som skulle älskas helt enkelt. Så det är fint att ha sådana där upplevelser, att man känner att det här vill jag verkligen ta till mitt hjärta och beskydda. Och Martinus, han beskyddade minsta liten fluga som hade ramlat ner i mjölktillbringaren, så tog han upp den och räddade flugan helt enkelt som en liten pojke. För redan då var han medveten om att han var på sätt och vis en skyddsängel för flugan. Han var som en gud. För hur ska jag själv kunna räkna med att bli beskyddad om inte jag beskyddar flugan? Var hans logiska tanke. Och så kommer vi mer och mer bli allesammans, att vi ser livet och vi ser, ja, man ser mer och mer, ska vi lära oss att se Gud i allting. Det är ju det som egentligen borde vara vår innersta bön. Hjälp mig att se det fina och det kärleksfulla i allting jag möter, så att säga. Ja, några andra funderingar som du skulle vilja få belyst? Ja. Ja. Som enligt forskarna kommer att plana ut. Ja. Och sluta i ett evigt mörker. Men du nämnde det att Martinus har en annan bild av framtiden. Ja. Det är bra att du tog upp det. Tack för att du tog upp det. Enligt den här materialistiska teorin så kommer helt enkelt bara universum till sist på grund av mörk energi att glesas ut och försvinna. Men det man idag pratar om som universum, som allting som finns, det är i Martinus kosmologis perspektiv bara en enskild makrokosmisk organism. Och att den expanderar, det kan den mycket väl göra. Alla organismer, tänk när vi var ett litet foster. Och så skulle vi sätta oss, om vi fick vara inne i mammans livmoder. Och så satte vi oss på en liten elektron där inne. Och så tittade vi upp, då skulle vi se ett expanderande universum när fostret växer. Det är snabb celldelning. Och till sist så kommer det att bli så stort att det måste lämna mammans mage. Ett expanderande universum. Men... det expanderar inte i oändlighet som de tror. Det expanderar bara tills det har blivit ett vuxet universum. Sen stannar det av. Och det är samma sak med det universum som de också tittar på. Det kommer inte att tonas ut. Därför att det är en makrokosmisk organism som är under tillväxt. Och när den har nått sin rätt storlek så kommer den naturligtvis att stanna av. Fast sen kan det ju bli som vissa människor att man lägger på hullet lite grann och sväller ut lite grann och sådär. Men ändå, det är inte så mycket så att säga. Så tänk på det. När de forskarna tror att de studerar universum, det vill säga att de studerar hela världsalltet, det gör de inte. De studerar en enskild makrokosmisk organism. Tänk den dag när de kommer fram till att teleskopet har blivit så stort att de börjar på se ett annat universum utanför oss själva. Det kommer att bli intressant. Då kommer de att lägga om tanken så att säga att okej, det universum som vi trodde var allt, det visar sig bara vara ett utav oändligt många. Jag tror att vi kommer att komma till den dagen också så att säga. Universum som sådan, världsalltet, det går inte att mäta på det sättet. Det är nämligen samma sak som evigheten och oändligheten. Jag tror att jag har hört någon som har pratat om alltså det här med expansion som ungefär också sammanliknat med våran andning. Det är inte bara växandet, utan det är ju en bild så att säga. Det är en bild och det är andning och alltså, med
expandera och... Det kallas ju för inom hindu, det är ju en oerhört gammal sanning från hinduismen om Brahman, världssjälens inandning och världssjälens utandning, den kosmiska andningen av de här olika epokerna som de beskriver inom hinduismen också, liksom födelse och död. Det är Brahman som andas in och andas ut olika livsperioder helt enkelt. Så det är en oerhört gammal tanke, och de är ju rätt på det sättet att de såg världsalltet som levande, att det var genomträngt av ande, världsalltets ande som andades. Det ser man, att tänk vad mycket närmare de här gamla teorierna ligger Martinus än vad dagens vetenskap gör helt enkelt. Ja, men om man föreställer sig ett annat väsen på ett övre, så skulle det kunna, hela det vi känner skulle kunna vara en lunga som expanderar, så att säga. Det skulle absolut kunna vara en makrokosmisk lunga som vi bor i också. Och det som skulle stödja den teorin, det är också det att överallt i världsalltet när vi kan mäta är det minus 270. Det betyder att det är makrokosmisk känsloenergi som dominerar. Och här har vi också känsloenergin. Och vad är det som är typiskt med känsloenergin? Det är att den är kall. När vi mäter makrokosmisk energi så kommer det att vara enorm kyla. Och det är ju rätt intressant att överallt där vi kan mäta i rymden så är det extrem kyla. Vilket skulle kunna stödja teorin på att det är ett makrokosmisk känsloområde. Alltså hjärta- och lungområde som vi skulle kunna leva i. Så det är absolut en teori som kan stämma också. Allting beror på perspektiv. Å ena sidan så är vi jordmänniskor, celler i jordens kropp, vi är nervceller. Men ur ett annat perspektiv, hur kommer Vintergatan att se på oss? Vad är vi för slags molekyler eller atomer? Man kan se där att perspektivet är så oerhört avgörande. Vem tittar på oss? Vad kommer organen att tycka att vi? Vad kommer våra celler att tycka att ja, men vi är ju en supergalax. Om de tittar på oss, då är vi ett galaxväsen. Vad säger det? Det säger att vi är allting. Det är perspektivet som avgör, definierar helt enkelt vad vi är. För de som bor här nere i vår kropp, de ser ju helt enkelt ett fantastiskt skinande universum som de bor i. Och ur ett annat perspektiv, de som tittar på oss uppifrån, de kallar oss för molekyler och så vidare. Så det är så fantastiskt det också, att det är perspektivprincipen som egentligen är livets lösen. Då förstår man att vi är egentligen allting. Perspektivet, säger Martinus, det är verkligen en sån här livsprincip som är helt avgörande att förstå helt enkelt. Ja, men jag tänkte på det här, du säger då, känslan var kall 270 minus. Men när vi människor får starka känslor, då kan vi känna oss ganska heta. Det är riktigt. Ja, det är riktigt också. Jag kan förtydliga på det sättet. Jag har inte än, vet ännu inte om man skulle ta och mäta temperaturen i det här området, hjärta, lunga. Och så mäter man temperaturen i magetarm. Skulle man helt enkelt med värmekamera kunna se att det kommer att vara 1 grad varmare i magtarmområdet än det är här uppe så att säga. Jag spekulerar, skulle tro det. Men det är först när man kommer upp på makrokosmisk nivå som man verkligen kan upptäcka att känsloenergin är mer än köldenergi. Och att tyngdenergin som vi har här för att kunna sönderdela maten, det är mera värmeenergi. Vi säger också att det är förbränning i matsmältningen så att säga. Men du har rätt, i alla känslor är också värme inblandat. Kärlek är ju inte bara kyla. Det måste värme till tyngdenergi för att överhuvudtaget få en smekning. Vad är det för skillnad mellan en snyting och en smekning? I båda fallen så är det en blandning mellan, för all rörelse uppstår i spänningen mellan tyngd och känsla, utåtriktad också. Jo, det som skiljer det är det att när jag smeker dig på kinden så är det dominansen utav känsloenergin. Den håller tillbaka så att det blir lagom. Medan en knytnäve, då är det dominans utav tyngdenergi, som också Martinus kallar för en mer dräpande energi. Så att det är alltid den här balansen ändå mellan de här två energierna som avgör vad resultatet ska bli helt enkelt. Vad är det för intention bakom så att säga?
Ja. Jag kan tänka mig också att det var flera, alltså i ett större perspektiv, att det var flera Big Bang fast vi inte har hunnit upptäcka mer än det. Ja, men alltså, det är bra att du tog upp det. Många Big Bang, det sker ju helt enkelt födelse i världsalltet hela tiden. Tänk, just nu så föds det, och nu föds det ett barn, och nu föds det ett barn. Det föds hela tiden, föds det barn på jorden. Det betyder att det är ett nytt universum som föds hela tiden. Det är ju samma sak i makrokosmos. Det föds hela tiden nya stjärnor, nya galaxer som kommer in från det andliga planet. Så det här med Big Bang, det har du helt rätt i. Det är ju bara en kosmisk händelse bland ett oändligt många kosmiska händelser, så att säga. Och därför så finns det också ett oändligt antal universa, så att säga. Men de finns i ett världsalt, skulle man kunna säga. Ja, ska vi göra så att vi tar paus nu då och tar lite fika och så? Så kan vi ta lite samtal senare.